104 år gammal. Och vad innebär 104 år då, Jesper? Ja, vi kan väl säga då att när Dagny föddes så uppfanns glödlampan. Titanic sjönk. Dagny har varit med om 2 världskrig. Det fanns ingen rösträtt. Nej, till bara exempel, en sån för kvinnor. Nu har ju för sig Dagny fått rösta under sitt liv, men när hon föddes så fanns det ingen rösträtt. Välkommen hit, Dagny Karlsson. Nu har ska du skrivit jag en bok. Ja, jag tycker du ska sitta där. Hur känner du? Jag hoppas jag hör vad ni säger. Ja, jag tror det. Vi pratade lite grann där ute vid kaffet. Ja, jag hör vad du säger. Ja, vad bra. Jag lägger den. Du, hur känns det att ha blivit författare på äldre dag, snart 105? Ja, det är klart att det känns lite konstigt. Varför känns det konstigt? Ja, men jag har aldrig hört talas om någon som har skrivit en bok när den var 104. Å andra sidan så har jag inte talat om någon som har börjat blogga så sent i livet som du heller har gjort. Ja, jag var 100. Jag är sent utvecklad. Nej, snarare väldigt, väldigt snabb på nya trender kan man väl säga. Du, vilken är den vanligaste frågan du får? Jag vet att du har mött många människor och många barn och unga. Ja, de frågar mig om man ska bära sig åt för att bli så gammal som jag, men det har jag ingen recept på. Har du inte det? Nej. Det är bara att leva på. Och så ska man inte gnälla förstås. Det är det viktigaste. Ja. Och så ska man inte låta sig slås ner utav motgångar, utan man ska ta nya friska tag. Mm. Jag läste din bok med stor behållning och vid något tillfälle så skriver du att du har aldrig varit så lycklig som nu. Nej, jag har det hur trevligt som helst. Mm. Men hur kommer det sig att det här är din tid, tror du? Varför tror du att det är så? Varför tror du att det här är din tid? Ja, jag är lite fatalist. Jag tror att jag skulle få lite revansch på min ganska torftiga barndom. Mm. Men tycker du, alltså, om du liksom, hur tycker du livet varit mot dig? Har det varit snällt mot dig eller har det varit tufft? Det har eller varit både och. Mm. Vilka är höjdpunkterna i ditt liv om du får se tillbaka på de år som har gått? Kärleken, tänker jag. Mm. Ja, när jag mötte min andra man. Ja. Ditt livs kärlek? Ja. Mm. Jag var ju gift först en gång och sen vågade jag ta steget fullt. För då hade jag liksom lärt känna personen och visste att jag gjorde inget misstag. Nej. Men några barn har det aldrig blivit? Nej, det blev aldrig några barn. Hur känner du för det? Jag får vara barn själv. Ja. Men var det ett medvetet beslut eller är det en livssorg? Första mannen var det medvetet, för jag tyckte inte han var värd att bli pappa. Nej. Sen blev det inga. Mm. Nej. Men du, på tal om barn, det finns ju massor av personer som vill ställa massa frågor till dig. Och vi har låtit några barn ställa några frågor till dig. Ja. Ska vi köra igång? Ja. Ja. Då gör vi det. Första frågan till Dagny kommer här. Hej, hur har du gjort för att bli så gammal? Var är de någonstans? Ja, vet du vad, vi har spelat in dem när de har frågat. Så det där var Olle 9 år och han frågade hur gör du för att bli så gammal? Var det inte så han sa? Jo, vad har du gjort för att bli så gammal, undrade han. Jag har varit envis, sånt är topp när du har kärvat. Mm. Jag bara undrar, har du tänkt någonting på vad är den största skillnaden nu och förr i tiden när du var liten? Ja, den är så stor så den kan man knappt mäta. Men berätta. Ja, det var ju rena ulandet när jag föddes. Mm. Fanns varken tv, bilar eller dammsugare. Eller inte ens en gång telefon. Och jag vet att du också skriver en del om hur vi är mot varandra i boken. Att det har förändrats väldigt mycket. Vi ska vara snälla mot varandra och ha lite förståelse för att inte alla kan vara lika alerta, utan att de kan behöva ett handtag och hjälpa dem lite grann. Mm. Men jag tänker på också, vi pratade om det lite grann ute när vi tog en kaffe där ute innan, att så lång tid som du har levt och att historien ibland upprepar sig. Du har ju varit med om 2 världskrig och massor av olika konflikter. Ja, jag var ju inte så gammal när det andra första var, men jag kommer ju ihåg vissa saker. Och jag trodde aldrig att ett sånt vansinne skulle upprepas. Nej.
Och nu lever vi i en ganska orolig tid igen. Ja, det är krig överallt. Mm. Att vi inte lär oss. Nej, jag tycker det är konstigt att de kan flyga till månen men de kan inte hålla sams. Nej. Mm. Vet du vad, nu tar vi en till fråga från de här barnen som vi har spelat in. Ja. Mm. Vi lyssnar. Hej, hur var det för er att få tvättmaskin? Då frågade Olle, hur var det för dig att få tvättmaskin? Bra fråga. Ja, det var rena underverket. Vi stod gnugga på en tvättbräda. Mm. Och det är ju inte den enda förändringen du har varit med om. Nej, jag vet att du beskriver hur du sopade varenda dag tills ni fick dammsugare. Bilen var väl den största utvecklingen. För då gick det att transportera lite längre och bättre. Mm. Och du gillar att resa? Ja, jag gillar att resa. Mm. Kom du ihåg första gången du satte dig i en bil? Ja, jag tyckte det var riktigt märkvärdigt. Ja. Det är det ju om man tänker efter. Ja, definitivt. Ja. Ska vi ta en fråga till? Vi tar en fråga från ännu ett barn som jag har spelat in. Hej Dagny, hur är det att vara med på TV? Aha, det var Gärda, 6 år gammal, som frågar hur det är att vara med på TV. Ja, det är bara roligt. Mm. Ja. Du har ju verkligen uppnått en kändisstatus sedan du började blogga. Ja. Mm. Hur är det? Ja, det är rätt trevligt det också. Vad har du fått uppleva sen du blev känd? Ja, jag får brev, jag får telefon från folk, jag får kort. Och när jag är ute på stan så kommer folk och vill ta en selfie. Ja. Mm. Ja, vi tog igen du och jag nu för inte så länge sedan. Ja. Men det vill du, jag också göra. Ja, det får du göra sen. Men du, jag tänker, hur har det alltid funnits en berättare i dig? Nu har du både börjat blogga och du har skrivit bok. Jag har väl alltid haft stort ordförråd. Alltså. Mm. Mm. Och jag ville bli författare när jag var ung, men jag var för rädd och blygsam och tänkte att allting är skrivet och alla gör det bättre än jag. Mm. Men nu när jag blir gammal så tänker jag att jag kan kvitta. För det är ingen som bryr sig om en sån här gammal stolla hittar på. Ja. Vi bryr oss jättemycket. Och det är många i Sverige kan jag säga. Det var ett nöje att få hit dig här idag, Dagny. Mm. Stort tack för att du kom hit. Tack för boken. Tack. Jag känner mig inspirerad av att inte bry sig så mycket om vad alla andra tycker. Jag med. Ja, ska vi tumma på det? Ja, det gör vi.